Hej! Jag heter Linda Nordfors och jag är VD på Kultur och näringsliv. Jag tänkte besvara tre frågor. Den här gången är det vi som har skrivit frågorna. I framtiden vill jag hemskt gärna att det är ni. Så om du har någon fråga att ställa till mig eller till oss, hör väldigt gärna av dig. Eller om det finns något ämne du tycker att vi ska lyfta. Fråga nummer ett. Vem är då jag? Jag är konstnär och entreprenör. Min bakgrund är att jag 2001 grundade Reflection Company tillsammans med min kollega och vän Göran Sachs. Reflection Company blev då Sveriges första konstbyrå med verksamhetsidén att skapa varumärkeskonst. Och när jag talar om varumärken, då lika väl som nu, så vill jag vara tydlig med att säga att jag pratar inte om logotyper. Utan jag talar om organisationens värdegrund, deras visioner och deras kultur. Genom konstbyrån fick jag möjlighet att som konstnär jobba nära flera olika parter inom näringslivet. Och jag arbetade med många varumärken. Allt från kommersiella produktvarumärken som Armani eller Ahlgrens bilar eller Libresse. Till ideella organisationer som Kvinna till Kvinna och Viskogen. Jag arbetar också med idédrivna organisationer som till exempel Sensus studieförbund. Fråga nummer två. Varför ska näringslivet samarbeta med kulturen? Den här gången tänker jag besvara den här frågan med ett exempel. Som konstnär fick jag möjlighet att jobba med en tillverkningsindustri i Åmål. De skapade komponenter. Och jag hade ett samtal med deras vd Joakim Wonnert om varför var de intresserade av att arbeta med en konstnär i ett konstprojekt. Och då svarade han mig ungefär så här. Han sa, vi är experter på att mäta rätt ner till tusendelens millimeter. Det sätt vi nu kan utvecklas som organisation är att utsätta oss för processer som kräver av oss att vi står ut med otydlighet och öppenhet och osäkerhet. Så det kan vara ett svar på den frågan. Och den sista frågan är, varför ska då kulturen samarbeta med näringslivet? Ja, ett sätt att besvara den frågan är att säga att det kan ge ett ökat oberoende. Jag tror att när näringslivssamarbeten skapas med ömsesidighet, integritet, affärsmässighet, kreativitet, då så kan en mångfald av finansieringsformer bygga och stärka kulturens autonomi. För vi ska inte glömma att ett starkt och levande kulturliv är en viktig del av en stark och levande demokrati. Det var allt för mig just nu. Tack för din uppmärksamhet. Tack till alla våra medlemmar. Vi hörs.